I andra experimentet från lab 2 så ska vi titta på en sån här sifferdisplay. Och de sitter i väldigt många apparater som har inbyggda system för att visa klockslag eller någonting annat som vi kan visa med de här 7-segments sifferdisplayerna. För det mesta brukar de visa siffror mellan 0 och 9, men det finns faktiskt kombinationer på de här lysdioderna som kan tolkas som bokstäver och andra symboler också. Så den här består faktiskt av en multiplexad display. Det betyder att vi har inte en anslutning för alla lysdioder som sitter här. Vi har inte ens två anslutningar heller förstås. Så hade vi anslutit dem på ett liknande sätt som vi hade på den här modulen med sina 8 lysdioder där vi hade 9 pinnar, så skulle bara för de här segmenterna utan, ja, vi räknar med, om vi räknar med decimalpunkten där, så har vi faktiskt 8 lysdioder per siffra här. Och det skulle betyda att vi behöver 32 anslutningar plus en anslutning då till den gemensamma andra sidan. Så är det inte löst i de här. Istället så har man valt att koppla ihop alla lysdioder från en siffra med ena sidan och leda ut den här anslutningen från kapseln. Sen har man alla siffror på ena sidan från den andra siffran, tredje siffran och fjärde siffran. Men samtidigt så har man också alla de översta strecken från varje siffra här har man tagit ut gemensamt som en anslutning som kan tända den här och den här och den här och den här lysdioden. Samma för de här övriga lysdioderna. Och på så sätt måste vi alltså lägga på vår matningsspänning på något sätt på rätt siffror eller ja, decimal på den här displayen från den ena sidan och rätt segment eller lysdiod element av de här displayerna från den andra sidan. Dioderna är kopplade så att de i det här fallet har en gemensam plussida, så alla 8 lysdioder som representerar den vänstraste siffran här på displayen är ihopkopplade med alla sina pluspoler tillsammans. Så här måste det komma in en plus matningsspänning och sen tänds en lysdiod genom att lägga 0 volt eller ground eller minus på den andra sidan av lysdioden. Här ser vi en bild hur de här pinnarna är anslutna på insidan, så, och hur vi ska ansluta de här pinnarna till våran koppling. Och det är redan experiment 3, vi börjar med experiment 2 här. Så här börjar vi med att sätta motstånd mellan våran lysdiod och våran pinne från vår mikrokontroller. Här fanns de här motstånden redan på kortet. Här finns de inte med. Men i era lådor så hittar ni en sån här liten bricka med 8 stycken motstånd som är förberett åt er så att, att ni inte behöver sätta in de här lösa motstånden varje gång. Så vi sätter den här mellan mikrokontrollen och vår display. Och så sätter vi displayen här bredvid. Och nu ska vi följa de här instruktionerna och ansluta resterande sladdarna. Så för att göra det så har jag 8 stycken gula och 8 stycken blåa kablar och en orange kabel. Ni kan välja vilka färger som helst. Strömmen bryr sig inte om kablarnas färg, men att hålla det sorterat kan hjälpa ifall att man behöver felsöka längre ner i sina kopplingar. Så vi har en kabel som alltså ska gå från PD0 någonstans. Så D0 har vi där. Och den skickar in i vår första motstånd på vänster sidan här. Och sen kollar vi vart den ska ut på andra sidan. Den ska vidare, PD0 ska gå till den tredje pinnen på ovansidan av den här displayen. Undersidan är alltså där texten sitter. Eller också där vår decimalpunkter sitter. Så
Ibland lite svårt att se var den tredje pinnen är, så man måste titta under här och kolla var det kan vara. Har vi identifierat en av dem här, så borde det vara relativt enkelt sen att orientera oss vidare. Vår nästa gula kabel kommer från D1, går till andra motståndet, och från andra sidan andra motståndet ska vi då till den här anslutningen. Sen tar vi nästa gula kabel som går till nästa motstånd, och nästa blåa kabel kommer här nere ifrån och går till PD2-anslutningen som är faktiskt här till höger om vår första. Hur det ser ut exakt ser ni i instruktionerna där på studium. Den nästa PD3 kommer ut här och ska gå till motsatt pinne från vår första pinne fast på undersidan. Så den tredje pinnen från den här sidan. Där. Sen har vi nästa som är D4. D4 går till det femte motståndet. Och från andra sidan motståndet kopplar vi vidare till ett mellanrum mot där tvåan satt. Det betyder där. Sen har vi nästa kabel som kommer ut här. Som går till det här motståndet. Och från andra motståndssidan kommer PD6 ut. PD6 går till luckan som vi har lämnat här borta. Så. Och sen har vi nästa gula kabel. Jag tror jag har missat. Jag har kopplat fel här. De sista två har jag kopplat fel. Så den här var nummer 4. Och nummer 4 ska in här. Nummer 5 ska in här. Nu kommer nummer 6 som ska in här. Och nummer 7 från andra sidan motståndet efter vi har kopplat den gula från porten till motståndet. Ser ut så där. Och den allra sista kabeln här, den ska in här. Så nu har vi anslutit kablarna på samma sätt som visades här. Men vi ska också ansluta den här första gemensamma pinnen. Nu heter de COM1, COM2, COM3 och COM4. Men det är våra gemensamma anslutningar då. Och den första här, där, den ska till 3,3 volts anslutningen. Och det är någonting som redan lyser här. Det är lite märkligt egentligen. Vet inte varför min kod sätter ut någonting på port DN. Men vi får se. Det måste också vara någonting från Arduino-hållet som gör det. Så jag fortsätter med samma kod som jag har här. Fast denna gång nu så är det DDRD som gäller, för vi har anslutit oss på port D. Alla de här 8 anslutningarna ska bli utgångar. Det betyder jag skriver 1111 eller kunde också skrivit det som lika med 255 eller med som lika med i hexadecimalt 0xff. Dubbelt, så att det blir kommentar här. Och nu ska vi välja ut och tända så att vi ser någon siffra här.
någonting som vi kan känna till. Genom att tända de här lysdiodarna i ett mönster som liknar en siffra. Och på de här displayerna så brukar siffrorna ju ha relativ standardform. Det betyder en nolla ser ut så här. En etta har bara de här två segmenten på. En tvåa skulle se ut så här. En trea ser ut så här. En fyra, en femma, en sexa, en sjua, åtta, nio. Det är de kända mönstren. Om vi tar en fyra här så ska vi nu se hur vi har kopplat så att vi ser hur vi ska tända våra lysdioder i vilket mönster. Och då är det faktiskt så om vi zoomar in på en sån siffra så har vi de här sju segmenterna som nu blir lite olika stora. Det här är segment A, B, C, D, E, F och G. Och i våra binärtal, i vår port, så har vi kopplat så. Om vi tittar på vår 8-bitars tal. Att vi har anslutit A till den minst signifikanta biten. B, C, D, E, F, G. Och den åttonde är faktiskt vår decimalpunkt. Decimalpunkt, där. Så för att låta en fyra lysa så vill jag aktivera segment B, segment C, inte A, inte D, inte E, F ja, och G också, och decimalpunkten behöver vi inte. Så jag ska tända den där lysdioden, den där lysdioden, den där lysdioden och den där lysdioden. Det betyder att jag ska skriva port D lika med 0B 011 0, 0, 1, 1, 0. Vi behöver inte vänta för jag ändrar ingenting, så vi går igenom den här loopen nu i oändlighet. Och ja, låt oss se vad som händer. Koden har laddats upp. Och vi ser ett mönster som ja, inte ser ut som vi har tänkt oss kanske. Men om vi tittar vilka lysdioder som inte lyser just nu, då är det faktiskt de som vi egentligen ville tända. Vi vill ha den här på, den där i mitten och den där till vänster. Vi vill inte ha den där, den där, den där och inte decimalpunkten heller. Och nu gäller det att komma tillbaka och se att det var ju just minus sidan av lysdioderna som bestämde om en lysdiod lyser eller inte. Så vi vill ha en nolla för att slå på en lysdiod och en etta för att släcka den. Och vi är ändå vana med att tänka oss att en etta betyder tänd och en nolla betyder släckt. Men i ett programmeringssystem som vi har här så kan vi faktiskt låta datorn helt enkelt invertera alla bitar. Och det görs med den här tilde-symbolen. Den tar alla ettor i det här binärtalet och vänder om dem och gör nolla av dem. Och alla nollor blir ettor. Det är not-operatorn, alltså en tilde. Och vi kompilerar koden. Och efter uppladdningen så ska vi nog se att det nu är en fyra som lyser där. En snygg liten fyra. Men det är bara en fyra.
Vi vill ju kontrollera alla de här decimalerna för att kunna visa vilket tal som helst. Och då ska vi inte ha en fast anslutning till den gemensamma anoden. För då kan jag faktiskt flytta den här, de här 3,3 volten nu. Och nu har vi den andra decimalen som är på. Nu har vi den tredje decimalen som är på. Och nu har vi den fjärde decimalen som är på. Så vi vill styra de här själva. Och det kan vi göra genom att lägga ut nollor och ettor från vår mikrokontroller på respektive andra sidan av den här displayen också. Då kommer vi till experiment nummer 3.